Älskar du mig? Jonas. Mm. Älskar du mig? Du vet att jag gör. Men säg det. Jag älskar dig. Hur mycket? Jag älskar dig mer än Liv Strömqvist. Jag älskar dig mer än kaffe. Mer än konst? Ja, absolut. Mer än livet? Mer än livet. Vi drar. Vart då? Var som helst. Bort. Bort från Sandviken. Bort från Sverige. Var som helst. Jag trodde du skulle plugga på läkarlinjen. Jag kan väl bli läkare var som helst. San Francisco. Mm. San Francisco. Vi drar dit. Jag menar, folk är som vi där. Vi kommer att passa in. Du kan börja plugga på läkarlinjen och jag kan öppna en konstbutik. Okej. Okay. Okej. Mer än livet. Mer än livet.